David Myrestam. Nu är det en ny match mot Bromma pojkarna på fredag här och vi reser ner dit på torsdag redan. Vad tycker du om den uppladdningen att åka dagen innan, sova över, träna på matchdagen? Perfekt, åka dagen innan, slippa bussresan, träna. Vi känner oss mycket piggare nu senast när vi var nere och körde en lätt träning på morgonen i Göteborg innan kviring. Stor skillnad för att röra på benen istället för att ligga på hotellrummet. Matchen senast mot Brage, påverkar den att den ligger ganska tätt in på den här matchen? Nej, det är klart, men vi har väl fått en, är det 5 dagar eller sånt? Det är tätt match, men nu är de ju extra roliga också, så att, det är inga problem. Du hade kul i matchen mot Brage? Ja, det var kul. Vi hade alla kul allihopa. Vad tänker du på när du hör att du ska möta Brommapojkarna? Är det något speciellt man ska tänka på då? Ja, det är väl assist, och de har 2 bra yttermittfältare där. Det är en liten kvick och så sen har de assist också som är jävligt avig, som vi känner bra. Men ligga tätt på hand så han inte får ta fart, så det är nog bra. Hur ska du kunna stå emot motläggsfinten han använder sig av? Ja, jag tror att jag har några kilo extra, så att det är inga konstigheter. Okej, lycka till matchen då. Tack så mycket.